aber also nicht verwirrt mein Kind sein, ich mach nur Artillerie. Ja. Jetzt auch, Nice, das hat ein Noob, sieht komisch. Oh my god! Get the fuck out of here! Vorsicht, links von dem roten Haus ist einer. Der guckt da mal vor. Komm, ist da von die... Das geht nicht so. Das geht nicht so. Yell! Take it on! Ich seh da. Jag är kär. Ah, lägg det här! Det är många kulor här nu. Det kommer kulor rakt från vinden! Oh shit! My friend! Nej! Oh my god! Oh Jesus! Det är femsta flaschan! Ja, det är ganska att bara klicka! Shit, han är här! Shit, we in the deep now, Gustav! Vi gör mig här! Ah! Han smokar! They gotta flush us out! Grenade! I got it! Spring! Det heter säkert något särskilt nummer eller något. Datorn var inte bra detta. Jag måste vänta lite här fast. Psyk! Vad är det snöjt här? Keep your heads on mig! Okej. I fucking hate that SM. SMG, vad snackar jag om? Jag får ju tank, men... Alltså, han är även en kryp. Oh shit! Vilka då? Sätt oss outpost igen, tror jag. Jag säger det. Oh shit! Jag missade den landminan igen, men holy fuck! Som delayed fuse, jag till smälla för dig. Pizza. Fan, det är huggumar. Lärde han sig. Ich bin direkt hinter dem Panzer, aber ich habe leider nichts zu bekämpfen. Ich kann nur markieren. Aber du musst wann lecken, oder wann nichts gehört. Var du någonstans? Står fan min man då. Shit! Steve... Gud som man kan få allt man vill ha! Fett ny map. Alltså det var en livrädd liten blond pojke. Såhär utkallad som Jugend. Såhär slutet av kriget. Är det vår tank till vänster? Shit, jag fangade tre stycken precis. Bam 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 bam. Brap.
danke dir. Tack, tack, tack. Catch me, Parker. Lady. Catch me. Do it, come on, do it. I'm a start. Dead man. I'm a dead man. Helvete, var han bara mig eller? Save me! Mind and matter. Minne och massa. Oh shit, jag bara kan säga det. What the fuck? What mind? Why? Why? Shit, vad tittar ni på alla saker? Ja, du kan se dem, för de står över den här linjen här i tågrädelsen. Spot me some Germans. Mm. Uff, close. Jag har han nu. Oh my god. Han har jävligt staketet där, precis bakom. Oh yeah, we in the zone! Fan jävel han! Han springer. Polaren ligger ner dock. Vi tar han som springer då. Oh! Oh shit! Han som sitter där! Precis så! Ja. Det är två stycken. Fick han ena? Shit! Sällskap! Vad händer? Ah!